God morgon. Klockan är just nu 9:15, 10:30-ish. Och jag är i... Jag skulle egentligen vara ledig idag, men det är lite kris i Paris på jobbet. Så jag ska hoppa in nu, eller jag börjar nu 10 och så ska jag jobba bara till 12. Så det är bara 2 timmar, det går ju skitfort. Och sen efter det ska jag åka och sola. Jag stoppar lite ansiktsmask. Den här från Lush som jag köpte i London, alltså... Love it. Kolla med den här naglar förresten jag gjorde hos Hildis igår. Wow. Jag kan ju se om det blir så jätteroligt. Alltså jag gäspar så jävla mycket. Men ja, jag ska sola och sen efter jag solar då. Ja, vad gör då? Ja, då ska jag duscha. Ola Plex i håret, jag stoppade igår. För ögonbrynen packade i sista. För jag och Jakob packade igår, men det är nu så här typ lite små grejer som ska in, så att säga. Men jag är så taggad. Alltså jag vill, jag är så jävla taggad på att jag ska fara. Ja, gud, jag kommer att säga mycket på den kylen. Så på lördagen då har vi planerat för med Emmy, Vilma, Emmy, Max och Emilio. Då ska vi äta på pizza och vin och bla bla bla. Men sen ska det vara så, eller vad det ser ut just nu, ska vara bra väder. Så det hoppas jag att det kommer vara vad heter det, då ska vi sola och bada. Alltså det är liksom allt det blir här jag gör. Alltså jag vill bara använda mig, ja, det ska jag visa när jag kommer från jobbet och duschade. Mina nya kläder från Shein. Alltså jag fick ett paket med typ 30 grejer i, alltså no joke. Så ja. Okej, men nu måste jag nog börja skölja av den här och gå till uppe. Oh! Det fucking regnar ute, ser ni där? Alltså fan vad jobbigt! Jag kan inte gå! Så nu är klockan 53 och nu är jag på väg till jobbet. Att jag liksom bär ner den här dag in dag ut, alltså. Så där, nu har jag kommit hem och jag har duschat och nu håller jag på att färga mina bryn så att jag har någon bryn i helg. För det hade jag då verkligen inte innan. Men så planerna nu är att jag måste städa för att, alltså fy fan hur det ser ut här. Alltså det ser ut som skit rent ut sagt. Och jag måste ta ut alla sop, jag måste städa ur kylen och kasta allt gammalt och kasta alla blommor och så. Så det är planerna nu och sen är det bara att invänta Jakob och så får vi typ. Det är liksom mina döda växter här, man bara... Men ew, what the fuck, har det typ blivit mögel här eller vad är det här? Och fy, det ser ut som slime. Ja men fy fan. Ser liksom hur sårmet ser ut, alltså Jesus Christ. Jag ska ta med alla sängkläder också till mamma och pappa och tvätta det. Så det här ska dras av, jag måste plocka till här. Dammsuga, skura och dammtorka här inne. Så jag tänker vi börjar med det här rummet. Så nu är klockan typ 10:03 och jag väntar på att Jakob ska komma hem. Och men jag städar klart allting nu, så skönt. Alltså jag ska visa tvättpåsen när jag ska ta med mig till mamma och pappa. Alltså det är så mycket tvätt.
Men alltså jag har verkligen inte haft tid att tvätta, jag jobbar och kvällar och det är liksom ingen tid som passar eller såhär att det matchar in liksom. Men alltså jag inser att jag är inte bara snygg, jag är snygg och rolig. Jag tänkte att jag visar det här, eller den här jumpsuiten är bland annat från Shein som jag köpte. Alltså I love it. Det här påminner typ om den här Kim Kardashian Skims, inte för att jag har den nu då, men jag antar att den är så här skön. Alltså ni ser ju materialet, det är så här. Alltså det känns inte som att jag har på mig någonting. Så det här tänkte jag åka med nu när vi far, och så har jag bara mina Nike sockar. Jag vet inte om jag ska åka i mina heter det här? Ja, Axel Arigato skor. Eller om jag ska åka mina tofflisar. För det känns jobbigt. För jag har redan med ett par klackar som jag ska ha till imorgon. Men kolla liksom. Ja, det här är tvätten som ska med. Och så här. Jag tänkte jag visar tjej någon annan då. För att jag är så himla stressad. Men här är lite av det jag beställt hem. Och sen är det massa annat också. Men som sagt, så nu är planen att jag bara väntar på Jakob och så ska vi åka. Jag måste stanna på typ Statoil och köpa mig någon mat för att jag är svinhungrig. Jag har inte ätit någon frukost eller lunch, så jag är helvetes hungrig. Jag är så himla sugen på en toast också. Vad gott. Och så här vart mina bryn när jag färger dem. Titta, jag har fått en finne idag. Jag hoppas att den åker bort till på lördag. Det är bara då jag bryr mig. Den här väskan är också från Shein, new one. Men ni kommer att se lite av det jag beställt för att jag har med mig kläder dit som jag ska ha i helg. Så ni går inte miste om så mycket så att säga. Sen får ni se resten när jag kommer hem också. Jag är så jävla hungrig, alltså jag är så hungrig. Men jag är så himla taggad på i helg, så det ska bli så kul att träffa mina kompisar. Och alltså vänta, se hur långt hår jag har fått. What the fuck? Ja. Och bara umgås och mysa och vara hemma i Piteå och gå på pizza och vin. Alltså om ni inte äter där så rekommenderar jag verkligen det. Det är så fint och så mysigt och jag hoppas verkligen att det är bra väder. Så att vi kan få sitta i så här, ute till gården. För det är som så här, det är som ett hus. Och sen är det som en stor mysig trädgård med massa växter och åh, det är så mysigt. Recommend, recommend. Så jag var ju lite sugen på att ta med den här väskan. För, ni vet, den köpte i London. För det hade varit coolt i min outfit. Men alltså jag tror typ att jag ska bara ta med den här. För att min outfit är redan too much. Såklart, jag är alltid too much. Så, men nu kommer Jakob. Det är lördag idag och jag filmade inte så mycket igår, för när vi kom hem till mig då så firade vi här, moster och de var här så här en månad senare. Åt vi lite smörgåstårta och så. Hej, men nu alltså jag är typ jättestressad. Klockan är typ 8:15 på morgonen och det är strålande sol ute. Och våra planer är att jag och Jakob ska få äta lunch på takterrassen. Det är så, så mysigt. Om de har öppet den nu, jag tror dock det, för att det är så fint väder så borde de ha den öppen. Och så måste vi köpa balsam till Jakob. Och så vill jag förbi på second hand, för reprisen och PMU tror jag har öppet. I alla fall reprisen. Reprisen vill jag kolla på. Och sen ska jag eventuellt fixa till sangrian vi ska ikväll. Jag vet inte, Emmy kanske kan göra det, vilket jag hoppas. För jag känner mig redan nog stressad, för jag ska hinna klippa Jakob också innan vi ska få till Vilma vid 5-tiden. Och vi ska åka och sola solarium och duscha och jag ska hinna fixa mig. Så vi måste liksom vara här hemma senast 2 och vid 3 klippa Jakob. Sen måste jag fixa mig, sen måste vi liksom börja föra dit. Så, åh.
Så jag är jävligt stressad. Det känns som att jag har 4 timmar på mig och gör liksom allt så här. Men vi får se. Jag var så himla taggad på den här dagen. Men jag tänker att jag kommer avsluta som vloggen idag, lördagen då. Och sen fortsätter jag söndag och måndag tillsammans i en vlogg. För eftersom att vi ska vara kvar och vi ska vara dock och göra något mysigt. Alltså god morgon juice. Apelsinjuice. Alltså det är fan det godaste jag vet. På ängen här. Mycket blommor och... Eller ja, det är bara blommor. Nu är klockan kring 12 och vi är nu på väg och ska in till stan. Nu är jag bara ute med Svante och röstar han lite. Sen ska vi åka nu till stan, äta lite lunch, gå på systemet och så hoppas jag att second handen är öppen så jag kan kika lite där om man hittar någonting roligt att ta med sig hem. Sen efter det då är det hem. Alltså gud, jag typ stressar, det är såhär klockan. Jag sa klockan är 12. Om 5 timmar ska vi vara hos Vilma och jag ska hinna äta, gå på reprisen, sola, duscha, fixa mig, klippa Jakob. Åka till Vilma, vi ska in en prosecco sangria och Vilma har köpt lite mys. Alltså gud, det är så varmt också. Så jag hoppas att vi får uteplats idag på pensionatet. Det hade varit toppen. Jag tror att det blåser lite men det är ändå så varmt. Det är 19 grader ute, jag svettas när jag har på mig jackan. Och outfit jag på mig för det jag åkte igår. Svante! Ja! Bara en blazer då på second hand. Alltså jag blev typ stressad av att Jakob satt i bilen och väntade. Så jag kunde typ inte fokusera på att tänka så här vad jag hade kunnat göra om och så. Och så jag först tänkte bara, ja men jag ska hitta till balkongen. Men jag har inte ens börjat med balkongen och jag vet att jag kommer gå all in direkt jag börjar med den. Så jag tänker att det, jag får second hand fynda. Jag tror inte att jag har sagt det. Min plan är i alla fall att jag ska göra en enskild vlogg sen när jag är om min balkong. Och då ska jag bara second hand fynda till balkongen. Jag kommer inte köpa någonting i affär man ska säga. Utan bara second hand köp är min plan. Men nu så ska vi i alla fall föra hem. Jag ska klippa Jakob. Vi ska duscha. Göra oss i ordning. Och sen ska vi fanta upp. Fokus. Hämta upp Emmy och Emilio. Och
sen får vi till Vilma. Jag ska vänta upp Emmy och Emilio, ta till Vilma, äta lite ost och kex, göra en prosecco sangria och sen ska vi på pensionatet. Mysigt. Men det är planerna just nu. Så jag tänker nu, då får vi hem. Jag tappar det. Så där, nu är vi på väg och ska hämta upp Emmy och Emilio och så ska vi föra till Vilma. Alltså vänta, jag har jätteljus hår nu. Jag kommer att tanka igen, fan tanka att det är för lite sist. Jag tänker att ni får se min full look hos Vilma så kan Emmy eller Vilma filma mig lite bättre och så kan jag berätta vad. Jag har mina kängkläder på mig. Kjolen, eller nej, bara kjolen kommer jag på. Toppen är från NKD och väskan är från Shane. Alltså snälla, hur fräsch inte jag? Nu hämtar upp Emilio och Emmy. Kom man där. Och nu tänkte jag att jag kunde visa min outfit. Det är då den här kjolen. Här har vi våra ingredienser till sangrian. Det här är mitt vin. Okej. Jag trodde det där var min. Jag tänkte att det var jag som gjorde det. Ja, ni kan ju följa Emmy på YouTube också. Men sluta, jag lever i appen. Okej, jag behöver ett delmått. Delmått? Vad rolig du. Vart har du delmått? Är det här eller? Jo, ja, där. Och det skulle vara... Vad fan, tog du bästa platsen? Ja. Ja. En. Oj. Två. Tre. Fyra. Och sen är det bara frukterna då vi ska köra av då. Jag antar att vi bara ska... Vilma, har du en... Ja. Har du en... Nej. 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 Här. Men inte den skålen. Eller räckte det i den där? Jag vet inte. Har du en kapsylätt med det? Min tärnravel, den var ju helt dålig. Ja, just det. Ja. Ja, alltså. Ja. Ja, så. Ska vi se här. Jag vill låna tofflar dit. Här klackar. En kniv är det väl lite? Ja, exakt. Jag bara står där. Vad säger Jakob? Men gud, det här ser så fint ut faktiskt. Det här var charkbrickan och sangrian. Alltså, titta hur Insta med trail. Vad är det här för någon sak? Stor kontrakt på vad det är paket och tag. Efter det blir det varje dag. Tuttar. Nu är vi på väg till pensionatet. Vi hade bort för 10 minuter sedan. Vad bra. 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 Jag är inte ens hungrig. Jag heller. Mamman är lite påverkad här. Jag känner det. Mamman är lite påverkad här. Det var det jag tänkte säga. Det blir spännande att se. För jag tänkte att jag skulle ta min instabild efter maten, men vi får ju se vilket håll ögonen kollar mot efter maten så att säga. Jävla sommargär! Skål. Jakob och Max, hallå. Nej, jag håller på att köra.
Du var ju fan bättre än Vilma. Sen är det jag som väljer vilket som är roligast. Här. With Grace nedkissade tempurmadrasser. Av ett gammalt tuggummi och två tändstickor. McGuire gjorde ett riktigt maffigt rymdskepp av ett gammalt tuggummi och två tändstickor. Hur många har ni nu? Fyra. Jag har fem. Åh, ordet var det. Som man bäddar får ligga. Kukluxklad. Vad fan? Det är de där med vita strutor. Det är inte barn. Den här då? Är det fram eller bak? Fram. Okej, Adolf Hitler utsedd till Charlie Chaplin plus våta drömmar är lika med att uttrycka att trycka ut en bebis var nionde månad. Ja, jävla snarkare.